Under forarmen. Nu ska han öppna själv. Nu ska han ska öppna själv. Köra. Jaha. Han ska köra lite. Kör. Ja, hej då. Man måste stänga dörren. Han har inte på gång dörren. Ja, han vet hur man gör. Ja, men har du nyckeln kvar? Har du det? Nej, det är väl skruvan nu. Ja, men tänk på att det. Ja, det är handbromsen nu. Ja. Har du växt nu? Oj, jösses. Aj, aj, aj. Det är jättekul att åka lastbil. Kolla vad det är. Det är jättekul att åka lastbil. Går du prata den där radion här? Kan man prata den? Ja. Radion. Stäng dörren. Ska jag stänga dörren? Ja. Den måste ha stängt. Stäng dörren. Hej då. Prata idag. Ska du prata? Ska du säga hallå, hallå. Hallå, hallå. Prata då. Säg så här. Hej, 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 det är Freddy. Så, säg så här. Hej, det är Freddy. Hej, hej. Ska du gå in? Han vill inte. Okej. Okay. Nu går vi in. Du får köra med en annan dag. Okej? Okay? Kom. Nej, men mormor, jag har så för att vänta på. Kom, du får köra en annan. Jag ska inte. Nej. Det är mamma. Mm. Sluta. Mamma. Så, nu går vi in. Vill du åka med er? Mm. Det är en annan dag. En annan dag. Det är kul att åka. Men det var kul att du kommer. Det var roligt. Så gör han löst där som han säger. Hej! Hej Titti! Mimmis pojke. Mamma Titti. Nej, jag vill inte om eller? Du. Du kan ju åka en annan dag. Ja. Det kan du väl göra? Mm. Ja. Är du också lite förkyld? Det är du som har... Jag har ju länge jobbat.